Har det hänt något? Sandor. Sandor är mördad. Han var en av dina killar. Du skulle ha skyddat honom. Omar Sudani. Han är från Göteborg och resten är från Stockholm. Vi ska bara räcka nu. Hej, hur går det för Benny? Vadå? Jag vill in i hans affär. Han ser skitnervös ut. Vad är det som händer? Det är klart om du tillser brallan när du kommer in som skitsad blatter som du. Skitsad blatter, ha? Lyssna på mig. Ditt ansvar. Ditt problem. Fattar du det? En löffare. Stick härifrån. Okej. Okay. 70 turister i Istanbul. Ingen misste om en vecka. Han kunde ha sprängt ett hotell. Han kunde ha lämnat kvar bilen och gjort det igen. Men han valde att bli martyr. Det vi ska göra kommer bli mycket större. Vi ska slå korsfararna i deras trygga hem i Sverige. Och vi ska göra det igen och igen och igen. Vad sa jag till dig? Vad ska prata? Mokhtar är där ute. Han vill prata med dig. Han vill snacka med dig. Kom. Hej, ni. Gad och jag såg dig. Khabar ni bad dig. Han har andra skötter, mokhtarifa. Ja, tamam, tamam. Jag skickar flight nu och ankomsttid. Okej. Okay. Berätta till honom hur hans bror som blir mördad. Men jag vet, du får käften på dig. Salam alaikum. Fan, håll käften på dig! Det är ditt jävla ansvar! Du ska hitta honom och du ska döda honom! Polisen visste allting. Hur kunde de veta? För att någon har förrått oss. Ahmed. Filip fucking Jakobsson. Han du skulle ha hittat. Det sista som träffar Sandor. Hej Omar. Salam alaikum. Alaikum salam, rahmatullah. Får jag komma in eller? Ja, välkommen. Absolut, broder. Slår du ner? Vill du ha te eller något eller? Inget? Vad kan jag hjälpa dig med, bror? Du vet varför jag är här. Du ska med till fronten. Du ska bli martyr nu. Vad fan gör du? Skjut han! Skjut dig själv! Skjut! Nej! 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 Kom igen! Jag kommer aldrig åka hem! Vilket! Droppa mig, jag vet det! Jag kommer aldrig åka hem! Habat Lahmar! Din lille orm! Din råtta! Nu ska du dö! Ska brinna helvetet!